Nej, men jag tycker att det har varit jätteroligt att följa den här debatten. Jag kommer ihåg när det här började, kan det vara 3-4-5 år sedan som Novo började prata om potentialen i överviktsbehandlingar på riktigt. Och vi fick resultat som tyder på att Wegovy kunde användas också mot viktminskning. Mm. Och, nej, men vi förstår att det finns jättemycket intresse kring det här och uppenbarligen så är det ju en stor fråga för hela världen. Vi tycker att det finns anledning att ändå höja lite varningens finger kring aktien. Har gått väldigt bra. Det är en darling och den ska ha gjort det. Mm. Men härifrån, precis som du lyfter fram, så finns det konkurrens som jag tror man i alla fall kommer behöva räkna på. Mm. Och med det så kommer också någon form av osäkerhet på estimaten kanske 3, 4, 5, 6 år ut. Och, ja, det är kanske, 6 år är kanske lite väl långt ut att börja bäsa på. Men jag tror ändå att det finns anledning att vara lite mer försiktigt inställd. Vi har ju en så kallad hold på aktien. Vad det nu innebär, det innebär att man behåller sina aktier men man kanske inte behöver köpa fler. Men spännande område och de har gjort det fantastiskt bra än så länge. Och vi pratade om att det har haft stora följdeffekter på många andra typer av bolag. Så jag tror att vi är bara i början på att förstå konsekvenserna av vad det skulle innebära att inte ha en stor andel av befolkningen som är överviktig. Jag tänker för allt från livsmedelsindustrin till träningsindustri till psykisk hälsa etc. etc. Mm. Mm. Ja, det finns nog mycket att säga om det där. Jag ska säga det också, vi hade inte med Sinch på skärmen upp ganska mycket här idag, för JP Morgan har skruvat upp sin riktkurs till 60 kronor. Är det något bolag du följer? Nej, det skulle jag inte kunna påstå. Jag tycker att det är ett ganska svårt bolag att förstå. Mm. Jag tycker att det är svårt att inte lägga in det lite i hinken med bolag som lyckades kapitalisera väldigt väl på liksom att måla upp en global tillväxtambition och ha höga ambitioner. Mm. Bolaget bytte namn från CLX Communications till ett mer anpassat Sinch och sen var resan igång, men nej, jag har ingen närmare stark åsikt om vart aktien ska ta vägen härifrån. Nej,